Tänk du snackar om och dricka, hör ni kyss mig. Ska ni dricka, ja då måste jag må le. När som jag och Kalle Järke våran vis med går och trumfar, ja då borde ni va med. Först så tömmer vi en flaska Olbergunder och för vänskaps skull en dubbel kanna sprit. 16 bajer och så 4 flaskor dunder och så sveper vi en iskall akvavit. Men de kallar sen så gäst med gröna flätter och jag själv har roligt med en elefant. Ja, då tar vi lite polityrbaketter med en liten spets av paraffin galant. Och sen förstår ni, och sen förstår ni, så börjar vi att supa så inåt. Jag ser Chevalier på bio hur han pussas, men hans stil är inte någonting för mig. Nej, hej, nej, på sådana saker ska det inte knusslas. Detta fick då visa en gång lära sig. Först så lyfte Anna lodret upp i höjden och i hennes logga tog jag kraftigt tag. Och så började den ljuva kärleksfröjden, för ibland så är jag riktigt ute i slag. Det gick vågor ut av cellet genom tösa, 4 reben brast så dessa knick och knack. Men det värsta var att 8 tänder drösa och av trycket under läppen på honom sprack. Och sen förstår ni, och sen förstår ni, sen börjar vi att pussa så. Sån i slagsmål, nej försvinn på alla 4. Det var myteri ombord där jag var med. Först styrman fick så att han började yra och kapten sitt ena ben förlorade. Ja, jag är fredlig av naturen som en duva, men när maskinisten klappade till Karl slutade jag sitta still och bara ruva. Och jag vred om hans hals och den blev spiral. Skepparen hängde vi för den lertorken och på skallen över bord vi slängde 2. Bort vi spolade de som låg kvar på dörken och vi vilade sen en sekund eller 2. Och sen förstår ni, och sen förstår ni, sen börjar vi att slåss utav 17.